Nästa kapitel handlar om överslagsräkning och du ska tänka på här att du ska göra det så enkelt som möjligt. Du kommer att använda de här begreppen som du lärde dig i förra kapitlet, avrundning och ungefär lika med. Vi tänker oss att en tjej som heter Andrea åker och handlar. Hon har 100 kronor med sig och hon funderar på om pengarna kommer att räcka när de står där i affären med de här fyra sakerna i sin korg. Jordgubbssylt som kostar 22,50. Vispgrädde som kostar 17,70. Knäckebröd som kostar 29,90. Och Kalles kaviar som kostar 11,30. Andrea är inte säker på om pengarna kommer att räcka. Så hon gör en överslagsräkning. Och när man gör en överslagsräkning så måste man först avrunda för att göra det enklare. Så hon avrundar sylten som kostar 22,50. Hon avrundar den till 20 kronor. Hon avrundar vispgrädden till 20. Hon avrundar knäckebröd till 30 kronor. Och hon avrundar kaviarn till 10 kronor. Och när hon har gjort det så lägger hon ihop alla fyra talen och får fram att allting tillsammans kostar 80 kronor. Hon har räknat ut att sakerna kostar 80 kronor ungefär och hennes hundralapp kommer att räcka till de här sakerna. Lite tips när du gör en överslagsberäkning, det är att det ska bli så enkelt som möjligt och tänk på det att du försöker att göra om alla tal till samma sort, till exempel tiotal, hundratal eller ental, ental, heltal som det heter. Och det gäller när det är plus eller minus att försöka att göra om alla till exempel tiotal eller hundratal. Nu ska du få testa dig lite och göra en överslagsräkning och tänk på det nu, du ska avrunda de här två talen först och sen ska du lägga ihop dem. Och avrunda nu till samma talsort. Pausa filmen och så funderar du lite på vad det blir. 6,9 plus 9,2 är ungefär lika mycket som 7 plus 9 som är 16. Och titta här så har jag gjort om båda de här talen till heltal eller ental, samma talsort. Då tar vi ett minustal, 707 minus 298. Tänk på det, gör om talen till samma talsort. Pausa filmen. 707 minus 298 är ungefär lika mycket som 700 minus 300. Är lika med 400. Nästa tal, 2875 plus 4125. Pausa filmen, avrunda till samma talsort och lägg ihop. 2875 plus 4125 är ungefär lika mycket som 3000 plus 4000. Och där har jag faktiskt skrivit fel, ser jag. 3000 plus 4000 är ju 7000. Så att har du skrivit 7000 så har du rätt. Nu ska vi göra en överslagsräkning med multiplikation. Och även här så är det ju att man ska göra det så enkelt som möjligt. Och det kan ju betyda att man ibland avrundar den ena faktorn till heltal och den andra till till exempel hundratal eller tiotal eller tusental. Till exempel det här talet 3,8 gånger 720. Om man vill avrunda det och göra så enkelt som möjligt så skulle jag göra så här. 3,8 gånger 720 är ungefär lika mycket som 4 gånger 700. Och 4 gånger 700 är ju 2800. Vill man jobba med överslagsräkning med division så vill man ju tänka att divisionen ska gå jämnt upp.
Tänk så här nu, du ska räkna ut vad ett kilo äpplen kostar genom att räkna så här. 27,32 delat på 3,9 är ungefär lika med, och då ska man börja med att avrunda den längst ner som heter nämnaren. Avrunda nämnaren först, och här ser vi ju nämnaren är avrundas till 4. När man har avrundat nämnaren så ska man börja fundera på ett tal som är nära det här som går att dela med 4. Och ett tal som är nära 27,32 som går att dela med 4, det är ju 28. Ni kommer ihåg om man räknar baklänges. 7 gånger 4 är 28. Men börja alltid med att avrunda nämnaren när det är division. Testa vid dig lite. Och nu är det ju så här på multiplikation att du avrundar ena talsorten till ental om det går. Och den andra sorten till tiotal kanske. Pausa filmen en stund och testa dig på de här två tretalen. 6,9 gånger 42,5 är ungefär lika med 7 gånger 40. Och 7 gånger 40 är 280. Nästa tal, multiplikation. Då avrundar du de här två. Och räknar ut svaret. Pausa filmen. 19 gånger 31 är ungefär lika med 20 gånger 30. Och 20 gånger 30 är ju lika med 600. Så tar vi en divisionsuppgift. 37,7 delat på 6. Och då tänker du så här. Börja med att avrunda nämnaren. Så du avrundar den först. Och sen får du se vad du ska avrunda täljaren till. Pausa filmen och fundera. Och då gjorde jag så här. Att jag började med att avrunda nämnaren. 6,1 till 6. Och då vill jag ju avrunda 37,7 till någonting som går att dela i 6 delar och gå jämnt upp. Och 36 går jag och delar 6. Och svaret blir 6. Det var genomgången där. Då ska du jobba vidare. Lycka till!